rullar startbilen. Klart för start, lopp 3, Lundsdomens andra, V4s tredje avdelning. Struken är nummer 5. Vi har hästarna på väg mot startplatsen. Och då har vi ekipagen med 100 meter kvar till start. Startbilen släpper då iväg fältet invändigt. Ett Bellis Smash som tar hand om befälet där bakom. 3 Grand Southwind, 4 Den Offretete som tredje. Som fjärde 6 Las Galax, samtidigt som 3 Grand Southwind tar över täten från 1 Belly Smash. 4 Den Offretete som trea, som fjärde ser vi 6 Las Galax. Där invändet som femte 9 Silvius har 2 Fritösen på utsidan bakom Fritösen 10 Pop Out. Ledande 3 Grand Southwind, han har travat 500 meter på kilometertiden 1:14,3. Leder här med dryga 2 varv till mål. Tittar vi längre ner i fältet som 6:a på innern, 12 Lemon Drop Kid, en bit ner som 3 i andra spår, 8 Montezuma. Avslutar hela gör 7 Alexis, 11 Paninaro. Men det är 3 Grand Southwind för 1 Bellis Smash. Där bakom 4 Den Offretete, några längre ner till fjärde hästen 6 Las Galax, ytterligare lucka ner till 9 Silvius, fortsatt som första häst i andra spår 2 Fritösen. Upp till 1000 meters passeringen ledande 3 Grand Southwind, han har travat 1000 meter på en 16. Leder är med 1500 meter till mål, följs av 1 Belly Smash. Där bakom 4 Den Offretete, fortsatt någon längre ner till 6 Las Galax, 9 Silvius. Där som första häst i andra spår en bit ner i fältet, 2 Fritösen har i sin rygg, 10 Pop Out bakom Pop Out, 8 Montezuma. Fortsatt som sista häst, Toto-favoriten 11 Paninaro. Inga rörelser i fältet när vi alldeles strax går ut på slutrundan. Det återstår nu 1100 meter till mål där 3 Grand Southwind leder för 1 Bellis Smash. Långt ner i kön stöter nu 11 Paninaro. Men en bra bit fram till ledande 3 Grand Southwind. Bakom Grand Southwind har vi 1 Bellis Smash, 4 Den Offretete, där i andra 2 Fritösen. Via tredje 11 Paninaro, där även nu är 8 Montezuma. Strax upp till 2000 meters passeringen. 3 Grand Southwind för 1 Belly Smash, där i andra 2 Fritösen. Vi har i tredje 11 Paninaro. De 2 varven har vi avverkat på en 16,7. Vi har ekipagen med halvvarvet till mål. 3 Grand Southwind in i slutsvängen med 2 Fritösen på utsidan. 1 Belly Smash i rygg på ledaren, fortsatt i spåren nummer 11 Paninaro. En bit ner i spåren nu även 4 Den Offretete. Vi har dem här i utgången av slutsvängen. Mindre än 300 meter till mål. 3 Grand Southwind för 1 Belly Smash. Där i andra 2 Fritösen, där bakom 11 Paninaro. 4 Den Offretete. 3 Grand Southwind, tapper 2 Fritösen finns på utsidan, men det är fortsatt 3 Grand Southwind som håller längden till 2 Fritösen, där invändigt 3 Grand Southwind.